Tjenare ska ni vara, och nej, men jag hade tänkt att spela det här spelet som en på Pixelbröderna spelar lite grann, och ska då försöka klara ut det här spelet fort som fan innan jag stänger musiken och fint. Fan, jag sänker på det här spelet. Det är Minecraft, så jag kan inte det där. Yeah.
jag dödar. Jag dödar en till boss. Ut! Jag är på G här. Fattar ni på G? Ut i nysen. Nej, jag slår. Stopp.